Alice Chalmers bildades 1901 i Milwaukee, Wisconsin, USA genom att fyra företag slogs ihop. Traktortillverkningen startade redan 1914, men det skulle dröja lite innan försäljningen tog riktig fart för Alice. Det var små, lätta och billiga traktorer som blev Alice Chalmers grej under 1940- och 1950-talet. Och det förklarar kanske att Alice Chalmers av många amerikanska farmare såg som märket för de fattiga. Modellerna VC, VD och B blev storsäljare. VC tillverkades i nästan 180 000 exemplar och VD och B i 146 respektive 125 000 exemplar. Den lilla modell B kom att tillverkas under hela 20 år. Wow! Här kommer en Alice Chalmers B från 1943 och den har utrustats med fyrhjulsdrift i början av 1980-talet.